Tjena, välkommen till ett träningspass med mig Patrik. Och Fanny. Idag så ska vi köra hemmaträning igen. 5 övningar och 5 varv. Yes, så nu kör vi. Det vi ska göra är 5 varv, 5 stycken dips. Och här kan man använda en bänk eller soffa eller stol. 5 larven, vi ska visa alla övningar. 10 hoppande knäböj, 10 höftlyft och 10 rygglyft. Härligt. Så vilken är svårast idag? Vilken som är svårast? Finns det någon som är svår? Man kan göra dem med lite olika svårighetsgrad. Så att man kan ju göra de flesta övningar lättare och svårare versioner. Och vi ska visa både lätta och svåra. Mm. Så vad behöver vi idag? Vi behöver en bänk eller så kan man ta en soffa eller en stol. Mm. Och så ska vi göra dips. Sätt händerna emot. Och sen så tar du då och sätter fötterna. Ju längre ifrån du tar desto tyngre blir det. Så har vi fötterna här så blir det jättetungt. Har vi fötterna närmare så blir det mycket lättare. Så känn in vad som är din nivå. Och du kan också göra liksom ändra under tiden. Perfekt. Sen ska vi göra 5 stycken larven. Mm. Då står vi upp. Rulla ner och sen så tar vi små steg fram. Här kan vi gå upp igen eller så gör vi en armhävning på fötter eller på knä. Mm. Och sen går vi tillbaka. Hela vägen upp. Härligt. Och ner igen. 5 gånger. Mm. Sen ska vi göra hoppande knäby. Gå ner och hoppar upp. Och här kan vi ju göra också. Går vi djupt ner så blir det jobbigare. Går vi bara lite så blir det lättare. Så man kan göra sin version. Tycker man att hoppet är jobbigt så kan man bara göra ett vanligt knäby. Mm. Sen har vi höftlyft. Ner på golvet. Och här är det också olika vart vi har fötterna. Har vi fötterna längre ifrån så blir det lättare. Och här ska vi ta ett ben upp. Och ska vi göra 5 stycken. Har vi fötterna närmare så blir det tyngre. Och här kan vi också välja att göra det tyngre genom att ha hälen i. Så gör vi 5 stycken höftlyft. Och sen byter vi ben och gör 5. Så det blir 10 på varje. Och här ska vi känna i rumpa och baksidan. Sen härligt. Ja. Vänder vi oss om. Och ska köra rygglyft. Just det. Ligg ner. Upp. Och försök att tänka som att man har någonting som man ska mosa mellan sin skulderblad. Upp och tillbaka. Upp och tillbaka. 10 stycken sådana. Mm. Ja. 5 snyggt. Varv. Så vi har 5 övningar. 5 varv. Och så bara rullar vi på tills vi är klara helt enkelt. Ja, sen vilar vi efter. Men vill man vila under tiden så kan man såklart vila lite. Vill du ha vatten så ta vatten emellan. Du känner att du behöver det. Precis. Annars kör vi. Snyggt, så hämta en stol eller någonting så kör vi. All right, några uppvärmningsövningar. Vi ska köra dips, larven, hoppande knäböj, höftlyft och rygglyft. Mm. Bra. Värma upp axlarna lite. Ja, det kan vi. Bakåt. Bakåt. Och sen så här. Härligt. Och den här stretchar skönt. Mm. Känner du också det? Det är gött. Sen tar vi om för henne och gör lite, sträcker på oss åt sidorna. Och sen ner. Det var gött för gubbakappen nu. Nu där. Verkvarnen. Mm. Du kan fortsätta, jag blir lite varm här. Ja, sen tar vi rulla lite på höfterna. Och andra benet. Snyggt. Knaka lite skönt. Skaka loss lite. Bra. Jag skulle vilja göra några sådana här först. Mm. Så gunga lite. Mjuka upp höften. Sen ska vi hoppa. Mm. Gött. Mm. Ska vi börja? Ja. Mm. Är ni redo? Bra. Nu drar vi igång. Okej, okay, 5 varv. Dips. 5 dips. Mm. 1, 2, 3, 4, 5. Snyggt. Larven. Går vi ut långsamt. Anhörning. Tillbaka. En. Det här
bra stretch med. Ja, det. Två. Jag sträcker ju gött i baksidan. Tre. Du var lite snabb där. Följ dig. Bra jobbat. Fyra. Ja. Sista. Fem. Härligt. Hoppa ner knäböj. Jep. Ner i skotten. Och så. Två. Ska jag 10 stycken? Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Snyggt. Högt lyft. Fem på varje ben. Ja. Okej. Vilket ben börjar vi med? Höger. En, två, tre, fyra, fem. Snyggt. Lite. En, två, tre, fyra, fem. Mage. Okej, mage. Mage. Ligga på mage. Okej. För att göra rygglyft 10 stycken. Yeah. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Härligt, fast det gör varmt bra. Japp. Gött, nu är det dips igen. Spaka lite dips. All right. Japp. En, två, tre, krama. Fyra, fem. Gött. Larven. Ja. Jag vet ju inte om den här heter larven egentligen. Men det känns som att man är som en larv. Bra. Eller mask. En. Två. Eller nu är det två. Två. Bra jobbat. Tre. Fyra. Fyra. Fem, gött. Hoppande knäby. Ja. Den blir man varm av. Den är bra jobbig. Jep. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Och så här flytt. Jag tycker nästan den är jobbigare. Jaha. En, två, tre, fyra, fem. Byt ben. En, två, tre, fyra, fem. Snyggt jobbat. Rulla runt. Ja, mage. Så kör vi rygglyft. En, två, tre, fyra, fem. 6, 7, 8, 9, 10. Två varv klart. Okej, nu är det dags för varv nummer 3. Dips igen. Jep. Fem. Och över till larven. Kom igen. Fram. Gör armhävning om ni orkar. Och gå tillbaka. En. Två. Tre.
3. Fyra. Sista. Bra jobbat. Och fem. Härligt. Hoppa ner knäböj. Hoppa ner knäböj. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Ner på golvet. Höftlyft. Okej. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Byt ben. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Lägg dig på mage. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Härligt, tre varv avklarade. Varv nummer fyra. Kör vi, dips. En, två, tre, fyra, fem. Snyggt. Landen. Japp. Rulla ner. Gör armhävning om du vill, på fötter eller på knä. Och rulla upp. En. Två. Tre. Bra. Fyra. Fem. Snyggt. Hoppa ner knäböj. Ja. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Ner på magen. Kör vi rygglyft? Nej. Va? Höftlyft. Höftlyft först, förlåt. Okej, kör vi. En. Två. Tre, fyra, fem. Bisben. Här vill man tänka att man nyter den i rumpan lite. Fyra, fem. Nu är det mage. Yes. Och rygglyft. Bra. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Åtta. Tio. Snyggt. Redo för sista varvet. Yes, ett varv kvar. Dips. Behöver få upp ånga lite. Ja, verkligen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Bra. Larven. Yes. Rulla ner. Mm. Bra jobbat. Sista varvet nu. Tackar. Två. Två. Tre. Fyra. Snyggt. Fem. Knäböj. Ja. En. Två. Tre. Fyra.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Bra. Höftlyft. Yes. Två övningar kvar. En, två, tre, fyra, fem. En, två, tre, fyra, fem. Bra jobbat, sista övningen. Japp, rygglyft. Rygglyft. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Härligt, är vi klara? Bra jobbat. Bra jobbat. Härligt. Kul att ni vill vara med och köra. Verkligen. Hoppas ni gillade passet. Ja, verkligen. Som ni ser så var ju jag i barfota med strumpor. Du hade ju skor på dig. Just det, ja. Ja, och stämmer. Vi rekommenderar att man inte tar sina vanliga så här löparskor eller träningsskor med liksom mycket vaddering. De kan man ha på annan träning. Men tränar man styrka så är det ganska bra att vara barfota. Nära eller marken. Ja, eller skor med väldigt liten dämpning som är platta. Precis. För då får vi liksom fotstyrka samtidigt. Mm. Superbra. Så det kan vara en bra sak att tänka på. Verkligen. Ja. Och om du gillar passet eller om du tycker att det var dåligt eller om du har andra synpunkter. Det kan vara högt och lågt vad vi kör för övningar. Gick det för snabbt, långsamt? Precis. Eller var det kul? Ja, var det roligt? Mm. Gillar du passet eller sådär, kommentera gärna vad vi kan förbättra. Vi uppskattar era åsikter jättemycket. Mm. Glöm inte att prenumerera.